motherfucker. Oh, där gick gassen ut av en fiken. Nu ska vi se på helvete. Ja. Den levra ho äter vi rå när vi kommer upp. Den äter vi rå på flatbröd. Det är då perfekt. Ja, den här jäveln, han var ju så full äten som ni sa. Vad så gott det. Här har dere god gammeldags skalleblære. Koker den som et egg? Den er ikke koke å ha på brødskiva. Her er en liten nyra. Og så er det bare å snitte ut vomsekken her. Tarmen och hela skiten. Se fina flera meter. Nu ska vi se här. What's for dinner? What's in it? Och däven det var... Nej, det var inte rara grejen va? I lita sill. Han avled på luft. Det var bara ben. Sulten en jävel. Ja, det är inte rart han bet på kroken. Det var bara ben igen. Även det där ska vara ont att få ut den här rövhållet. Fy fan. Nej, det var skuffande. Nästan jobbar på ett människa. Det här, det är nordnorsk Norvegia. Filmen vinner din fräcka jävel. That's it, folks.